Vi eh, skickat ett sms till honom och säger att han ska börja springa i djupet. Gjorde <laughs> för fan en hel karriär på dig, det kan han med göra. Varmt välkomna ska ni vara till Hunden, katten, glassen. En podcast som görs tillsammans med mig, Pontus Wernbloom, Mattias Björsmyr och Tobias Husén. Vi sitter med. Uh. Det är det vi, jag tänkte precis säga att den här inledningen, ja. du lät deppig i inledningen för första gången. Liksom. Ja men jag är deppig, vad fan vi har ju förlorat, Förlåt, förlorat en fotbollsmatch. Men vi gör så här, ja. vi sätter knivjäven i det här liket direkt som är IFK idag Och eh, ser vad om det sprattlar till. Just nu känns det väl eh, rätt så stendött. Eller vad säger ni? Eh, ja. Återigen en, en torsk. Sen tycker väl inte jag att, att det ser stendött ut på plan. Det tycker jag väl kanske inte. Tycker de kan väl få lite ros för det, det spelet ändå de visar upp i andra halvlek. Sen är det ju fortfarande så här att summa summarum så, så har de väl egentligen, eller vi, bara Två, två lägen egentligen, det är till första halvlek som vi får Piotr och ett i andra där vi spelar oss fram fint. Det är väl det, är väl det liksom. Sen, nej, jag skulle väl inte säga att det är stendött, men ja. Ja, nej, jag, alltså grejen är så här att jag, jag, jag känner lite likadant. Så här att jag tycker ändå det ser ut som att det finns något där. I Matcherna som har varit innan så har jag inte riktigt känt så. Men sen, sen blir det ändå så här, du vet, När man tittar på den krassa verkligheten så är det fortfarande liksom överdriven överlägsenhet i all statistik. Liksom för, för Djurgården. Och återigen så är det ju mer, det är mer ineffektivitet än att Blåvitt Försvara sig bra egentligen. Som gör att det inte blir fler mål än ett. Uh, och jag tror att för vår del, eller i alla fall för min del, så, så jag kommer jag nog ändå välja att se det här som att okej, okay, det var inte bra, men det var ändå, vi spelar oss fram till ganska många alltså, bra situationer där det hade kunnat bli mer med lite självförtroende, med lite kvalitet. Men då är ju frågan så här, handlar det om att självförtroendet är så jävla dåligt så att det inte blir någonting av det mer än vad det blev? Eller är det bara så att det tar stopp där, rent kvalitetsmässigt? För jag tycker ju att det anfallet som Hagen får sitt friläge på, så tycker jag att det har funnits lägen att göra innan några gånger. Men passningarna kommer inte, eller är för dålig kvalitet på. Så att det, det måste ju, alltså, det måste in energi någonstans. Alltså, det måste, de måste få catch a break, som man säger. Det måste, någonting måste hända för att det ska bli en medgång. För, för jag, jag känner bara att de får ingenting gratis och de får ingenting med sig. Och då blir det så här, vad beror det på? Är det bara vårt eget fel? Eller är det också lite grann att allt grinar oss emot? Liksom? Uh, och jag... Ja, men jag tycker Björn sa det rätt bra faktiskt. Och det var inte den här matchen. Jag kommer inte ihåg vilken match det var. Biers. Men om man försöker sätta sig in lite i... Man hoppade i Djurgårdskläderna i den här matchen. Uh, hade jag spelat i Djurgården så hade jag ju känt... Det är ju en sån här match när man bara inte dödar. Utan det blir lite nerv hela tiden för att det står bara 1-0 men att... Ah, efteråt så var man ju aldrig liksom... Man gör en bra match och man borde ha gjort ett par mål till. Det är ju inte liksom att man... Uh, att de verkligen är så här. Ja ah, fy fan det där var nära men... De kontrollerar ju det här och... De har ju... Som du är lite inne på Tobbe, statistiken ljuger ju inte här. De har ju extremt många chanser. Framförallt i andra halvlek. Och det har ju givetvis att göra med att vi måste öppna upp oss och gå framåt. Och idag är det ju Oliver Berg som agerar Kristiansen förra veckan då. Och bränner egentligen allt. Ja, och ja, som du säger om vi ska vara inne i Djurgården. Eller på oss den tröjan då. Så tror ju jag liksom att. Första halvlek kör ju de på. De, det känns ju som att de slår på Blåvitt hela tiden lite grann liksom. Och, och behöver väl kanske <coughs>, göra något mål till. Uh, sen tror ju jag liksom att det har vi också varit inne på i andra matcher. Så här, hur matcher utvecklar sig och att laget är ganska nöjda. Även om vi känner att vi har mer bollinnehav som vi har i andra halvlek. Så tror jag ändå att, att Djurgården någonstans. Lite bestämda att i, i paus att, att nu slår vi dem på kontring här liksom. För det var känslan. De gick ju ner och ställde sig lite grann och blev egentligen första, tycker första fem, tio då. Då tycker jag Blåvitt spelar rätt bra och spelar igenom ett passivt Djurgården liksom. Det var ju synd bara då att vi inte inte tog tillvara på den, den chansen Hagen fick eh, under den perioden. Och då kommer man ju till det du är inne på Tobbe, där är lite psykologiskt också. Om man, om man inte gör mål när man väl känner att man spelar bra, då är, då är det ju tufft. Sen ska väl inte jag säga att allt är psykologiskt. Jag menar, sådana lägen man får där, även Sebastian Olssons läge, det är ju det handlar ju om kvalitet också. Alltså nu kanske han sätter nästa, Sebastian Ohlsson och Hagen kanske också sätter nästa. Men, men då är det fortfarande bara 50% på sådana 100% lägen. Ni förstår vad jag menar lite. Att det är inte nej, bara nej, är psykologi. Det. Och... Jag, tycker det, jag tycker det känns som självförtroende där. Alltså Hagen säger ju, han har ju en jättefin första touch. Väljer att ta ett till och där är ju läget förstört. Klappan till den, vilket jag tror att han gör om han är i form. Ja, jo. men sen också, alltså, det, det, och, och här kommer vi till nästa grej då, liksom det som vi pratar om, det här med att man inte får någonting, du får, de får ingen positiv input eller, eller, eller energi liksom in i laget någon gång under matcherna. Alltså, normalt sett är, är, är i... Liksom, i ett fungerande lag så, så räcker det ju att målvakten gör en räddning. Liksom. så att Adam kommer ut och tar den som, som från Oliver Berg till exempel. Det ska ju ge energi. en skiv och bara, gött, bra Adam, nu är vi kvar i matchen. Eh, och så kommer det ett sånt läge och så gör man 1-1 där. Då hade ju, nu säger inte jag att det hade blivit så, men då hade ju rent krast då kunde ju momentumet svängt. Då kanske Blåvitt hade känt liksom, att fasken, nu, fan, vi, vi är med i den här matchen. Liksom. De har inte så jäkla mycket boll i andra halvlek. Sen kanske Djurgården hade trampat igång ännu mer. Men, men det är ju ändå så att så länge det bara är ett mål så är vi ju ett sånt anfall eller en hörna. Nu är ju hörnerna, det kommer vi, kan vi komma till sen. Men det, det, är liksom, det, det krävs ju så otroligt mycket på ett sätt, men också så otroligt lite på ett sätt för att det ska bli en poäng så länge det står 1-0. Men där, den, det flytet har de ju inte. Riktigt. Nej, och det är väl också därför man har känslan av att det är nära, men ändå inte. Nej, alltså, men det är ju samma som mot Malmö, exakt. Det vaskas ju framåt helvete för lite chanser med tanke på att ja. de är faktiskt i andra halvlek tror jag de ligger på 70 i bollinnehav och har en målchans. Om vi ska hårddra det. Så jag tycker att... Vi, vi kan ju välja att vara positiva, vilket jag tycker, tycker att det är ett steg framåt i andra halvlek. Vi skapar fortfarande exakt noll. Men jag, jag tycker så här, att tendenser om vi, om vi ska säga så här då. Tendenser och liksom, eh, mönster utifrån att man faktiskt har börjat spela lite bollar genom linjer. Jag tycker Sebban gör det ibland. Kalén vinner sina dueller. De vågar spela in på, på rätt tajta ytor. Där liksom, framförallt Kalen men även Hagen någon gång ibland håller undan sin spelare och vänder med bollen för att sen komma loss och sen därifrån alltså spela bollen vidare ut i, i ytterzon. Problemet tycker jag just nu det är ju att de som ska göra nästa del, alltså de där fram är ju tyvärr fullständigt iskalla allihop. Alltså Sebastian Olsson, visst han har varit bra i matcherna, men det är ju ingen spelare som, som, som skapar målchanser på egen hand. Nolin måste ju ha serverat. Och Mackan är ju totalt under isen. Han är ju inte ens, han är inte ens nära att vara inblandad i målchanser längre. Liksom. Han är ju knappt delaktig i spelet. Nej, och jag tycker liksom att... Nej, och jag tycker att visst... Alltså, vi kan prata hur mycket vi vill om att... Som vi har gjort förut, liksom det här, en Mackan i form eller en Mackan, en frisk Mackan. Men frågan är ju om det någonsin kommer bli så igen. Alltså, kom, kom, ja, men vi alltså... kan ta oss dit senare. För Jag tycker vi behöver komma till det sen. Men vi gör så här. För att få någon form av struktur i det här programmet. Istället för att bara hoppa. Och vi börjar egentligen med, med första halvveckan Och så tar vi oss därifrån. Så vi kan ju börja med det som hände direkt. Och det... Vad sa jag till dig via idag. När vi satt i soffan. Jag sa att Blåvitt. Adam har varit riktigt bra hittills. Det värsta är ju att. Han inte har gjort en tabben. än. Nej och du sa väl att. Det är väl bara en tidsfråga innan den kommer. Och, och, och ja, mycket riktigt så kom den ju, alltså det var ju vid den vevan. Och vi satt ju även och pratade om, in, eller när hörnan väl kom till då, att ja, fan den, det börjar ju redan så här att housen får ett inspel på fötterna, och han drar den till hörna istället för att dra den till Inka. Alltså Där någonstans började ju den här miserabla situationen för Adam. Liksom att, och sen, ja, sen är alltså jag vet inte vad han försöker göra. Det där känns som att han kan... Den kan lika väl boxas eget mål. Det känns som att han står rakt upp som en lampa liksom och ska boxas. Oh, ja, det är, det är synd som sagt. Eh, jag visste att han hade den där dåliga svingen i sig någon gång. Ja. Sen så ju upp så spelar riktigt bra i matchen i övrigt. Men det spelar liksom ingen roll för att... Mål förändrar ju matchen så jävla mycket. Och det här målet... Ja, det blir ju matchavgörande såklart. Eh, och det är ju tungt för laget att, att få det där och då. För att sen är de ute inte på banan under hela första halvlek egentligen. Det är ju ingen som vågar passa bollen. Och det är egentligen bara de här sjukhuspassningarna vi snackade om eh, förra veckan. När eh, man står och chippar upp bollar på mackan på ytterforward som blir överkörda gång efter annan och mittfältarna vill inte ha bollen. De har knappt en passning till varandra på deras mittfältkontra om du jämför då med Mange Eriksson och eh, Findell som går och tickar bollen med varandra hela tiden. Men det tänkte jag vi ska ta till, till andra halvlek också, för det blir en skillnad där. Eh, ja, vi är vi ser något. Ja, men det var precis det du, du sa där. Det pratade vi också om under första halvlek. Att skillnaden eh, när eh, Djurgården då liksom äger bollen kontra när äger bollen är ju att Djurgårdens innermittfältar passar ju bollen till varandra och det, det då gör ju att spelarna hinner komma upp i position, hinner komma högre upp och, och liksom stabilisera spelet med, med de två tre spelarna vi bär ju också då när de passar varandra. Och så Blåvitt och istället, deras in, eller där då, liksom passar bollen ut på kanten. Och därifrån ska det vara, vill de ju slå nästan direkt. Och då blir det alldeles, det blir alldeles för kort anfall. Och det märkte man ju, märkte man ju under någon period i mitten på första, första halvlek. Att, att Blåvitt hade ju bollen två sekunder max. Och sen var det Djurgårdens ägo igen. Och sen, varje gång då zoomade in Mackan, då hade ju inte, han, hade, han rörde ju inte bollen så sagt. Och varje gång då som man hinner så som man bara att han stod och sa ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt. För att liksom, vi blir av med bollen hela tiden. Och det var ju det som hände. Sen var ju Djurgården lite för dåliga idag tycker jag. Och de är väl inte i sin livsform heller. Så de kunde ju inte riktigt straffa Blåvitt på det sättet som de kanske hade gjort det i full form. Ja men de, de har väl egentligen, alltså deras problem är, är väl att de har ju, de har ju liksom, de tar ju sig till målchanserna. De har ju kommit ett steg längre där, om man säger. De tar ju sig till målchanserna, men de gör inte mål. Alltså, om vi bortser då från Findell, som, som verkar vara i, i bra form även i avslutslägen. Men om man tittar på deras spelare som de har framåt, som normalt sett gör mål på de här lägena idag. Så, så är det ju det som är deras problem då, att de tar ju sig hela vägen fram, men gör inga mål. Och Blåvitt, har ju, ha, Blåvitt har fastnat ju ett steg innan det. Um, Alltså, jag, jag tror ju bara att åka upp till till två och få den starten, då, då är det ju... Alltså, jag ska inte säga att de ger upp, för det tror jag inte de gör, men det är ju otroligt svårt att, att hämta hem det. Framförallt så blir det ju påverkat direkt. och den, den lilla, Det lilla hoppet man hade om att få en bra start och liksom kunna växa in i matchen, det dör ju direkt. Och det tycker jag, det tycker jag man ser att det påverkar lite grann i första halvlek. Alltså, det är, nästan så att man, det är nästan så att man får känslan av att de tänker att fan, bara att det här rinner iväg nu när vi får det här målet så tidigt emot oss. Så att, ja, det är, Jag håller med, första halvleken är ju nästan, ja det är nog fan den sämsta halvleken till och med. Som Blåvitt har gjort i år. Tycker det är lite synd också, för ja, vi pratade om det inför den här matchen. Alltså Djurgården är ju inte där Djurgården var förra året och kanske inte tidigare i vintras heller. Efter, Absolut efter, inte. Efter Det här är ju faktiskt, du får ju få chanser att möta det här Djurgården som vi möter idag. Ja, nu är ju rädslan och risken att det här någonstans tugga igång, igång deras säsong. För den har faktiskt inte, alltså den har inte varit bra. Jag skulle vilja att agera hjärtstartare åt alla allsvenska sen, sen så här ska man inte bara sitta och säga att Djurgården inte var bra. För det är, det är tufft att komma till Tele2. Man har varit där själv hundra gånger liksom och, och fått stryk. Så det är jättesvårt. Och det, det är bra tryck på läktaren liksom som de får med sig. Och, och svå matta och spela på allt det där. Liksom. Men jag bara tyckte det var lite synd då. Alltså målet då efter sex minuter. Då man kan, för Jag gissar att de också har sett det vi har sett av Djurgården. Liksom att, är det bra läge att ha dem nu? Ja, rätt bra läge faktiskt. Det är synd att vi inte kunde ta tillvara på det. Du summerade bra i första halvlek Bjärs här hemma hos mig i soffan. Du sa att vissa delar i Blåvitts spel håller inte division 1000-klass. Tror du sa i 43 minuter ungefär när Emil Salomonsson har blivit rundad tre gånger under 10 sekunder ungefär. Men sen i halvlek så hände ju någonting. Det har alltså tagit 315 minuter innan Blåvitt blev lite modiga. Innan på helt plötsligt började trä en bolla på mitten igen. Där de i mitten börjar passa till varandra för att få lite avlastande. Få lite de här passen som jag brukar kalla det. Det är när man går och passar bollen emellan varandra för att få känna på den lite och det gör ju att man kommer upp i positioner men framförallt så är det skönt att känna på lädret. Och helt plötsligt börjar Seb och Kalén hitta varandra. Hagen, jag vet inte om det är tränarna som har dragit ner honom. Men det kändes som helt plötsligt att han sa att ah, nu tänker inte jag var dålig längre. Så jag kliver ner från min tiaroll och hämtar bollen och så får han känna på bollen lite och se vad som kunde hända där. Ser han helt plötsligt bra ut? Så det, det kan det kan störa mig. Om vi, jag tänker börja med på, för jag tycker att hans andra halvlek är det bästa han har gjort i år. Passningsmässigt, säger jag nu. Försvarsmässigt så tycker jag inte han håller någon vidare kvalitet i matchen. Eller det är mycket grejer som händer. Men för att spela det försvarsspelet då, så behöver han spela så offensivt. Han behöver trä in de här bollarna, för det gör han riktigt bra andra halvlek. Så fortsätter han så, så tycker jag att det här kan se riktigt bra ut framöver. Det där tror jag går lite hand i hand med att de får, de får en helt annan rörelse med när Hager började droppa ner. Sen gjorde han ju inget spektakulärt när han gick ner. Han studsade tillbaka bollen i stort sett. Men det hände någonting och, och Djurgårdarna fick springa lite, lite i positioner där de inte brukar vara. Och Djurgård, Djurgårdarnas forwards fick titta sig lite bakom ryggen ibland nu också. Och inte bara liksom springa mot mot backlinjen så så det var ju ett fall mm. framåt. Sen ja visst ytan öppnas lite mer för mackan då kanske får få en längre pass upp. Sen är det ju liksom ja, vad händer där sen? Där tycker jag ju fortfarande att det är liksom det blir, <laughs> blir ju kort med folk framåt då kanske istället när det börjar när det blir så pass mycket fokus på faktiskt hålla i bollen och passa varandra. Eh, sen kan jag ju gilla att de gör det också. Det är bara det att det ska ju någonstans vara lite vägvinnande också. Ja, och, och alltså, vägvinnande kan det ju bli på så sätt att du får... Alltså För varje gång de trär igenom lite bollar så, så blir det ju ändå precis som du säger, Björk. Då måste ju Djurgården helt plötsligt börja fundera. liksom Att fan, nu får vi lite spel in bakom oss här. Alltså... Det här måste vi se till att ändra. Och så flyttar de sig och så flyttar Blåvitt sig ännu mer. Och så börjar Sebban hämta lite bollar. Sen är det ju som med Seb. Liksom han, han rör sig och han vill och han försöker hela tiden hitta passningar. Han, idag tycker jag ändå han sätter fler än vad han missar. Men det är ju fortfarande... När det väl blir missar så blir det ju livsfarligt. För då är ju Djurgården tre-fyra man direkt som bara går. Och det är klart att det blir ju deras matchplan i andra halvlek. Att vi ligger stabilt. De är nog inte jätteoroliga för blåvits offensiv, vilket gör att de kan stå relativt safe och, och känna sig ganska lugna med att Blåvitt spelar och har bollen innan de, de kommer in i sista tredjedelen. För där händer ju fortfarande för lite, och det tror jag Djurgården känner att de har kontroll. Vilket gör att låt dem ha bollen, låt deras innermittfältare få försöka slå de här passningarna genom våra lagdelar, så nyper vi den och så ställer vi om. Ehm, så att... Ja, alltså, det är ju för få spelare som är, som är, som är farliga just nu i Blåvitt. Liksom. De har ju ingen spelare framförallt som kan göra det där lilla extra på egen hand. De har ingen spelare som, som bara liksom kan, få, som kan få ett en-mot-en-läge ett, ett en en och så är det ändå farligt. Liksom. Uh. Och, och jag... men där har du Hagens läge Tobbe bland annat. Alltså, där är det för att Emil tar bollen in i banan. Men du spelar dem ju, som jag har varit inne på innan, med ytterfötter överallt. Mm. Vilket gör att du bara tar det på utsidan. De känner sig rätt trygga med det. Jag menar Danielsson, är det någonting han tycker om så är det väl att stå där mm. liksom och bara... Jag tycker att man borde... Man måste börja hitta jo, men in även... i banan Jo, ja, men, men absolut. Men, men det som händer i det läget också, när Emil tar med sig bollen in, det är ju att det kommer löpningar runt honom. Alltså Mackan tror jag det är som tar en första löpning, som drar med sig en mittback. Och sen kommer ju Hagen in då som tia i den ytan som öppnas upp. Det tycker jag sker lite för sällan. Det här med att man tar löp för varandra. Att du öppnar en yta och att någon annan spelare tar den ytan. För att i ett bra försvarsspel så flyttar ju Djurgården över och så blir ju ytan borta på andra sidan. Och det är klart att då... Då känns det ganska safe att flytta. Men när de nu hamnar i det läget som det blir där, att de överbefolkar mitten och så kommer det en yta mellan mittbackarna och där kliver hagen in. Det ser, vi ser ju det alldeles för sällan. Men håller ni med mig om Bongs på då? Det här med att han måste våga spela så här, för att om han inte gör det så är han ju... Alltså, förstår ni vad jag menar? Han måste ju spela exakt så som han gör i andra halvlek. Men lite större risktagande, med att våga att trä in de här bollarna. För om han inte trär in de här bollarna då försvinner ju egentligen hela hans USP som spelare. Ja, och jag som du säger, jag håller med dig. Jag tycker han eh, offensivt sett gör, gör det bra i, i andra halvlek. Så det, är absolut inget, det var absolut ett steg i, i rätt riktning. Sen är, det, är han ju fortfarande försvarsspelare också, så det handlar om att jag har två jobb också. Men, jo, ja. jo, men jag menar ju det. Men, ja, ja, jag sitter ju inte och försvarar hans försvar Det säger jag, det är rätt så dåligt i, i mångt och mycket. Även i den här matchen. Men jag menar, ju, om du ska klara dig på den här nivån och spela det försvarsspelet. Sen förstår jag, som, för dig som gammal mittbacksgeneral, att men då måste du ju ha något annat om du inte ska göra det. Då måste du ju verkligen sätta det här spelet framåt då. Så att du blir så jävla vass i uppspelen att, du liksom, att man kan riska att du inte är lika bra defensivt då. Ja, och jag, alltså så här, ja, att, men... han, att, att han har det offensiva spelet i sig. Det tror inte jag råder någon tvekan om egentligen. Så även om vi inte har fått se det nu i början på året här. Men det tror jag lika mycket går hand i hand med att du har ett statiskt mittfält eller statisk anfallsspelare. Ja, det är klart att, att ha han tre alternativ framför sig eller ett. Det är ju för en backspelare och så, som sista utpost med bollen är ju jävla skillnad. Och nu tror jag att han fick mer spelalternativ egentligen. Och det är det som gör att han också kan sätta de här passningarna. Och det är det som har gjort att han inte har kunnat sätta dem i matcherna innan. Att det har varit ganska stelt och statiskt på, på inre mitt. Ja, jag tycker också det. Alltså, jag tycker så här att den andra halvleken idag, den ger inger ju ändå lite hopp. Även om, fan, men vet, man får ju, man får ta det man får. man får. När man ska försöka vara positiv här, men tycker ändå att det finns någonting där. Alltså, sättet de bygger spelet på, de blir lite modigare. Sen kan man ju tycka, varför tar det här eh, 315 minuter i, in i allsvenskan innan de börjar passa bollen till varandra på innermitten, eller för den delen att Bångsburg börjar träna in de här bollarna som de har betalt för. Men ja, det har jag inget svar på, men jag tycker att någonstans att man får börja där och passa bollen till varandra och bygga varandras självförtroende. Hitta de här små passen. Som vi var inne på, Djurgården gör det, Magnus Eriksson och Findell går ju bara och passar till bollen till varandra. Fan, det här är rätt gött, det är rätt roligt att spela fotboll och så behöver vi inte gå framåt utan man måste vila med bollen lite emellanåt. Och kan man få det till de kommande matcherna här nu, att man, att man får till det där spelet och hittar de här diagonala passarna mellan innermittfältarna, att du får lite djup i det. Då tycker jag ändå att man är på väg i rätt riktning sen. Ska bollen givetvis levereras in i det andra lagets mål? Där är vi inte riktigt än, men jag tror att om du börjar i den änden. Innan har vi bara skickat upp de här sjukhuspassningarna, nu är vi ändå... Ja, vi har tagit oss ett steg närmare deras andra mål och det allt som oftast längs backen. Ja, det tycker, tycker, tycker jag du har den stora poängen i allt det här. Att liksom vi, jag tycker fram till sista tredjedelen så har det sett bättre ut. Alltså, i, redan mot Malmö på ett sätt, även om inte den... Då, då var det mer kanske första 20 och sen i, i vissa perioder när man, när man spelar sig igenom. Liksom, men du kommer ju fram till sista tredjedelen och sen är det ju stopp. Det, det är ju där vi är just nu då. Och när vi pratar om att vi tycker att vi ser, eller i alla fall när jag pratar om att jag tycker att jag te ser tendenser, då är det ju i det spelet jag menar. Jag, jag, tycker ju, jag ser ju samma sak som alla andra gör, att det blir ju inga målchanser av det. Det blir inga farligheter. Alltså, det, är samma sak, det är samma sak idag. Då, kom, då har vi någon, något läge där vi kommer fyra mot tre. Liksom. Elias Hagen kommer springande med bollen. Och vi är fyra mot tre i en omställning. Och här, nu tänker man nu! Rätt gubbe vid bollen, rätt gubba som tar alla löp. Och så, och så, så tar, han en, sån, och så tar touch. han en sån pojkar 11-touch. Liksom. Och så blir det ingenting. Och då blir man så här. Det, de här lägena har de liksom inte chans. Där handlar det ju handlar inte om att... Där handlar det inte om att det finns ingen offensiv, och de offensiva spelarna är för dåliga. Här är det ju bara så här. Har ni, har ni tänkt på hur hagen kostar mer för varje match som går också när kommentatorerna kör? Ja, ja, Han ja, ja. börjar på 7 miljoner, ja. då var han uppe på 10. Men sen är det ju... Men är sen det jag, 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 jag hade inte ens på ljudet Nej, nah, men sen är det ju såhär med liksom att det där, är ju ingen, det där är ju ingenting som... Det där kan ju hända vem som helst. Alltså, nu, nu är det bara, men det är bara att det blir ju så talande för Blåvitt att... När de väl spelar sig loss och när de väl... Det där är ju liksom... Säg att han smäller ut en passning eller slår en passning där. Där vi får lite kvalitet. Nu har vi inte fått det, men, men det är ju ett sånt läge där det faktiskt... Där hade vi ju spelat oss fram till en bra målchans också. Men det hände någonting på vägen. Och det är inte att han missar passningen eller att det inte kommer något löp eller att det blir något missförstånd. Utan det blir en dålig touch liksom. Där tycker jag också man ser en stor skillnad då på... Även om inte Djurgården är där de var. Men när de får de lägena, det slutar ju med ett skott på mål. Alltså, jag skulle säga i andra halvlek, nästan varje gång. Alltså, för att När de tar bollen framåt, de springer mot Blåvitts backlinje. Sätter ut en spelar in den och det blir ett avslut. Så <hör> Blåvitt kommer väl i de lägena, alltså innan det här sista avgörandet. Men sen är det liksom, det är för skralt och för, för dåligt helt enkelt. Alltså det finns en statistik från andra halvlek som jag såg på Twitter. Jag, kommer inte ihåg, jag tog en screenshot på det. Jag kommer inte ihåg vem det var som... Så jag tyvärr inte credda som, som har lagt ut det. Men då är det andra halvlek. har 26-74. Målchanser 13-2. Och det förstår man ju givetvis då. Det är för att Blåvitt tar lite mer risk givetvis. Eftersom att de behöver göra mål. Men det är extremt mycket... Åt Djurgårdens håll är kontra, lite där du inne på Björk att det, det blir målchanser för dem när de, när de kommer i de lägena Medan när vi, de fåtal gångerna vi vinner bollen högt så blir det, men det, blir det ingenting. Och, nej men det är det och det är där jag liksom fastnar i det här med att man ska tycka att det är på väg åt rätt håll. För att, vi pratar om Djurgården som ett lag som inte riktigt fungerar och deras offensiva spelare har liksom inte kommit loss och de har inte gjort det så bra. Men ändå så kommer de ju hela vägen fram till avslutslägen liksom. Blåvitt är ju inte ens nära att göra det. Alltså de är ju, de är ju liksom, de är där och runt omkring. Men många gånger också när det finns lägen att sticka in där det behöver vara liksom två, tre pass med kvalitet. Då blir det liksom ingenting av det. Och Det handlar ju inte bara om att det är dåligt självförtroende. Det handlar också om att det finns liksom det, det, det känns som att Djurgården har en, en struktur. Och De anfaller på hyfsat likadana sätt hela tiden, även när de ställer om. Det kommer en passning ut på kanten, sen kommer det, löp, alltså, det kommer parallella löp efter varandra. Så De kan spela på första löpet, de kan spela på, på andra löpet för att sen sätta första löpet i läge. Liksom, det, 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 det är som när Sebastian Olsson får bollen och ska försöka sticka in en svår passning. där. Fan, du är tre-fyra meter utanför straffområdet. Det har inte varit några målchanser alls knappt. Bara skjut. Nästan skjut och hoppas på det bästa bara. Alltså, se till att träffa bollen ordentligt och få ett jävla avslut bara. Men, men vad tror ni det beror på då? Beror det på att, eh, att, att Djurgården kommer till farliga lägen i sina omställningar av Blåvitt? Gör det inte. Va, vad beror det, beror det på att Djurgården har jättebra försvarspel Eller att Blåvitt är dåliga där fram? Eller beror det på att Blåvitt är dåliga bakåt? Eller att Djurgården är supergiftiga framåt? Det är, liksom, det är så svårt att säga. Liksom, för det känns som varje gång Djurgården kom i sådana här omställningar så var det ju liksom. De var först på de bollarna när det spelades in och sådär. Och, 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 och tvärtom. Liksom när när Blåvitt skulle spela in bollen, men då var Danielsson eller Melby spanjacken där liksom och tog bort bollen. Ja, men jag, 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 tror, jag tror det är en kombination såklart. Som, som alltid så är det ju en kombination av att Blåvitt spelar inte riktigt tror på det. De, de vet att det krävs så mycket för att skapa målchanser. Vilket gör att när man kommer i de lägena så börjar man leta och så tar det lite för lång tid. Det, det känns inte som att det finns en tydlighet att när vi kommer i de här lägena då vill vi göra så här. Eller så är problemet att de har en tydlighet i det, men kvaliteten är för dålig. Det finns många gånger när de kommer ut på kanten. Jag tror det är Emil Salmonson som har en boll som han får spelat framför sig. Har jättemycket yta. Man ser att det stöttar in folk på mål. Men inlägget blir alldeles för hårt och upp i luften, vilket gör att den rinner iväg och så blir det inkast för Djurgården. Ett ordentligt jäkla inlägg efter backen där. Och det är farligt. liksom. Och den kvaliteten, den tycker jag egentligen att Emil har. Den, den ska han, han, alltså, han ska kunna pilla in den bollen mellan backlinje och målvakt. Och så kommer Nolin och så kommer vem det nu är i Mackan antagligen. Och så kan det bli ett läge. Fast det är ju också för lite spelare. Det är lite det jag tänker också. Alltså hela, hela Djurgårdens gameplan går ju någonstans ut på... Okay. Vi säkra mitten, får ut dem på kanterna, där kan de få stå och måtta hur mycket de vill. Danielsson fiskar upp mackan och har han i sin ficka i 90 minuter. Och så är det väl bara Norlin eller Sebastian Olsson på vilken kant inlägget nu slås från. Det, det är inte jobbigt, de gör det inte ens svårt. Du gör inte mål på det sättet längre. Det var, det var skillnad 2007 när vi stod och slog inlägg, 40 inlägg på en match och hoppade över alltså, Det Alltså, fotboll spelas inte så länge. Det går liksom inte. Alltså, de är för bra för skickliga på det. De låter ju liksom oss komma till ytelsen och sen är det rätt mycket där. Det är därför jag gillade lite tendensen i andra, när man försökte hålla den lite in i mitten och ticka där. För att det är någonstans där du måste spela då för att ja, till slut då få ut en ytelsen men då få en mot den och då måste man ju göra sin gubbe och där är ju inte Blåvitt än heller som sagt. Men... Tobbe? Mm. Mackan då? Han är inte med i matchen överhuvudtaget och det är det, ska jag säga, det kan jag alltid tycka är problematiskt. Man väljer ju inte vem sin bästa spelare eller vem som ska vara sin bästa spelare. Men när det ska vara din forward. Då tycker jag att många gånger kan det bli lite jobbigt. För att då blir det liksom. Eh, jag har själv spelat forward. Och det kan också vara att man blir sjukt isolerad. Även om man vill och, och kan och vill ha Och så får man inte dem. Eller så, vet, så blir man hårt uppvaktad. Man, har hela tiden, man kommer liksom inte lös. Som innermittfältare kan du, kan du påverka matchen jämnt på ena eller andra sättet, även som mittback skulle jag säga Bjers. Alltså det beror väl lite på, du är alltid med i matchen, hur du än vrider och vänder på matchen. Men som forehood kan man ju bli sjukt isolerad, det tycker jag Mackerna. Jag ser inte honom på 90 minuter nästan. Förutom när han gör lugna ner i första halvlek då. Nej, och det stora problemet är ju också, tycker jag då, att man... Det känns som att alla fortfarande förväntar sig att han bara ska trampa igång. Liksom. Att han ska hitta någon slags eh, gammal god form och att han ska känna sig fräschare och piggare. Och, liksom, och så helt plötsligt så ska allting vara bra. Jag är ju rädd nu, med tanke på att det ändå har gått. Fyra månader av, av säsongen liksom. Eh, och vi har ju fortfarande inte sett, han har ju inte gjort ett enda mål. Eh, han har väl knappt, om vi ska vara helt eh, krassa, gjort en match där vi känner att ja, men nu, nu, nu är det den gamla mackan som vi ser lite grann. Liksom. Alltså, jag skulle nästan vilja sätta honom i samma fack som, som Sulle lite. Liksom. Att han, han gör enstaka punktinsatser i matcherna. Där man ser att det är kvalitet. Han suger ner någon boll och, och, och drar men den. Men tror här... du som gammal förvar då att det här beror på alltså. För jag är lite inne på något annat. Men du ska få fortsätta. Men tror du att det är att. Det är han och Sulle då personligen. Som är ansvariga. Eller är det resultatet av att blåvet inte spelar bra. Är du med vad jag menar? Ja, nej jag fattar vad du menar. är men lite, lite det, jag vill leda och, och och jag alltså, tror jag... Är det här en spelares fel för att han är helt ur form. Eller är det att. Okej. Okay. Ja, men jag är jag, jag, tillräckligt bra Jag fattar vad du menar. Och Det är klart att det är otroligt svårt att säga när man inte är uppe och tittar på alla träningar och ser hur de försöker använda honom och ser hur han rör sig i träning och hur de liksom sådär. Och man vet ju inte hur snacket går och liksom hur mycket behandling behöver han, alltså hur ont har han? Hur, mycket, hur, hur, hur många procent av Marcus Berg rent fysiskt finns där inte liksom. Alltså, det, det, är ju, det är ju liksom, om han går på 70, om han är 70% frisk så är det inte konstigt att det ser ut som det gör. Men det som jag tycker blir problemet, som jag sa, det är att de har ändå, alltså Blåvitt har ju ändå någonstans en idé om att hitta upp på honom för att sen länka med resten. Och när han inte gör det, då måste man hitta någon annan som ska länka. Och ska du, länk, ska du hitta länkspelare då som vi försökte, liksom det här som du sa så att de, de, de tackar ändå in lite grann i mitten och hagen rör sig och Sebban och Kalén rör sig och det blir lite bättre. Men om du då inte ska ha Mackan i den rollen att han ska vara den spelaren, då är ju frågan, ska han då vara en spelare som bara håller sig in i straffområdet och så får man släppa hans delaktighet i det övriga spelet? Kan han då vara en spelare som fortfarande kan göra nytta och ändå leta sig till lägen och sen kanske göra sina sju, åtta mål. Men du plockar bort honom i själva speluppbyggnaden för att där är han inte med och han kanske inte kan röra sig på det sättet som han vill. Eller då, så du ska få snacka alldeles strax, Bjärs. Eller då så kanske man får komma till den insikten att Marcus Berg kanske inte har så jävla mycket kvar och ge. Liksom. Ja, det, det kanske är, liksom. Jag vet själv hur det var och jag, det är därför jag liksom blir så här. Fan, man vill ju så gärna att det ska gå, gå och att det ska bli bra. För jag vet själv att gå från mitt näst sista år där det kändes ganska bra, där det var skadefritt, hela försäsongen kändes bra, till sista året när det börjar komma. Du vet, man hade ont och det gjorde ont i knäna, det gjorde lite ont i ryggen, det var, någon, det var lite stela muskler och allt sånt där. Jag vill ju inte att det ska vara så, men allting jag ser i matcher tyder ju tyvärr på det. Ja, jag tror det jag vill hoppa in på där var det när du sa att en spelare av mackan i det här fallet då är på 70 procent. Det funkar ju, det sa du kanske också, jag tappade bort det där lite, men att säga att han är på 70 procent då. Det funkar ju bara att ha en sån spelare när ett lag faktiskt funkar. Annars, går, alltså, annars är det tufft. Liksom. Kommer han in, alltså spelar han i ett fungerande lag och är forward med den, med den kapaciteten han ändå har, liksom. Så funkar ju, då har det funkat. Men när, du, när, när ett lag inte funkar 100% så är det, ju, är det ju supersvårt att få till det. Liksom. Ja, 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 absolut. Och, och framförallt när då den här spelaren som går på 70 ska vara din viktigaste och bästa spelare. Som ja, var inne det är också, på innan, också liksom. en grej såklart. Såklart. Så, såklart. Alltså det, ska du bygga spelet med en spelare som inte kan gå fullt, då blir det ju svårt för alla andra också. Så det där kedjar ju liksom... Ja, normalt sett så kedjar ju det ihop. Alltså alla anledningar till att det inte funkar börjar ju någonstans. Och det är klart, ska man då använda Marcus Berg som... Som, som en första uppspelspunkt, eller den, den viktigaste uppspelspunkten, då faller ju hela den kär... Alltså, då kedjar det ju liksom inte ihop, liksom. Men då kommer vi in på min gamla tes här nu, nu när jag ändå fått till mitt 433, 4231 här nu då, att om man bara byter kanterna så kan du ju ha Mackan, att han ska vara uppspelspunkten, men att du får djuplighetshoter från yttrarna, för det tycker jag inte vi har nu. Vi har inte det hotet ifrån det yttrarna bakom Mackan, så det blir ju att Gracia, mjällby Spaniaken som Bjärs kallar honom, och Danielsson, Bjärs, det här vet ju du, det finns ju inget bättre än när det, det finns något hot bakom, när du kan vara inne i Mackans röv hela tiden, liksom. För du kommer att vinna de duellerna. 90-10. Ja, nej, nej, så är det. De, de kan ju kliva egentligen bara rakt upp på mackarna. Sämst, sämsta tänkbara för Djurgårdsbackarna i det här fallet är om de får en frispark emot sig på mittplan. Typ. Men just det här med du säger spelare inåt och fötter, Jag fattar vad du menar och jag, jag håller väl med. Men just djupledslöpning, jag tycker inte jag det är spela så stor roll. De ska ändå kunna tas, men då får man ju också börja titta. Vad är det för spelare som är där? gjorde det är Gustav Norlin. Ja, han springer i djupet. Ett hot. Ett enda hot är det. Sen, jo, jo, fast sen. nu är han ju inte ens... Alltså idag på den här matchen mm. så springer han ju inte ens i djupet och då är... Gustav då är, tycker jag är grym när han löper i djupet. Där skapar han ju sån galen oreda hela tiden. Och han är ju den spelaren, du vill ju... Du vill ju inte ha han vänd mot ditt eget mål. Nej, han vill ha med näsan mot motståndarmålet. Ja. Det tycker jag att han är för lite då. Då tycker jag, okej, okay, nu måste vi få honom att löpa där. Men, men jag, jag tror, jag tror helt, ja. och, om man börjar springa mer i djupet för att de byter sida, då är det ju något fel. För han ska ju bara springa i djupet. Alltså, och sen tror jag... Jo, men jag, skulle, jag tror att han gör det. Jag skulle ja, men, vara helt, helt sku, övertygad om att han gör det. Och skulle Sebastian Olsson då, säga att han spelar på andra sidan med inåt fot? Ja, han har ju svårt att se börja helt plötsligt springa i djupet, eller för den delen är man Markovic. Alltså förstår du vad jag menar? De kanske absolut, men de är ju inte den typen av spelare. Men Gustav Nolin idag inte tar sig iväg i djupet alltför ofta, det blir ju problematiskt. Det gör ju liksom att Djurgården kan käka upp Mackan också. För jag tror fortfarande, jag är inte inne på Tobbes linje det här med att det inte finns någon krav. jag tror fortfarande Mackan kan vara... Jag tycker att han är vår bästa vän. Absolut inte då, absolut inte inleder Jag är rätt säker på att han fortfarande är det. Det gäller bara att man hjälper honom också. Det kommer inte bara komma... För som jag sa innan, man kan vara sjukt isolerad. Så man, man behöver hjälp från sina lagkamrater. Det är svårt ibland att... Att göra det själv, det går liksom inte om man inte blir satt i de positionerna. Eller får bollarna, eller för den delen någon som löper bakom då i Mackans fall. Det, det, det är ju just det med Macken. att förra året, ja, då spelade jag själv och då, då gjorde han svin mycket själv. Alltså, ärligt talat så, så... Jo, men han har ju aldrig egentligen varit den spelaren, om du vad jag menar. Men han men, var svinbra på det, jag håller med dig. Men i Allsvenskan kunde han ju vara den spelaren och göra mycket själv. Och som räddade oss många gånger förra året, liksom. Så... Och nu då när han kanske inte kan det så, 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 så ser det inte bra ut. Nej men sen, sen så här, jag, jag köper vad du säger Pontus. Och det är klart att är du isolerad som ensam nia så spelar det ingen roll. Med, med den, med den spelstilen Mackan har så blir det ju jävligt svårt. Precis som du säger. Då får, men, men då är det också så här att nu är det ju fyra matcher i rad där han inte har varit bra. Det är fyra matcher i rad där Blåvitt har spelat med en nummer nio som inte har gått i djupled. Visst, de har spelat 4 4 2 och då har vi haft en Gustav Nolin som har liksom försökt och det har varit liksom olika, liksom konstellationer och formationer och hela den biten. Jag tycker ju bara så här att det som jag tycker hade varit intressant nu utifrån hur det ser ut fram till sista tredjedelen så hade jag ju velat ha en nummer nio som går i djupled. Problemet för mig det är att det finns Ingen sån spelare. Då får du sätta Gustav Nolin längst upp, om du ska ha en nummer 9 som går i djupled. För att dra isär och skapa ytor för en till exempel nummer 10. Då. Problemet då blir att då har du ingen som går i djupled från kanterna. För då, då tar du bort nej, speeden ifrån nej, kanterna. Alltså, nej, jag fattar vad du menar. Men vi behöver inte ens, vi behöver inte ens diskutera att Mackan inte ska spela. Liksom. Alltså, vi inte fast, bara fast, mer och, fast Pontus, hur fan jag håller inte med dig alls. Hur får alltså? vi igång honom? Ja, men, not, fast jag håller inte med dig där. riktigt. För att jag, för, jag hör vad du säger. Och givetvis, i den bästa av världar, så ska Mackan spela sig igång. Men du får också, då får du i så fall, om du ska spela Mackan till vilket pris som helst, då måste du spela på ett annorlunda sätt än vad du gör nu. För så som de spelar nu, så får varken Mackan eller Blåvitt ut någonting av honom. Och då måste du göra något annat. Du kan inte bara fortsätta spela på exakt likadant sätt och sen hoppas att Mackan ska bli bättre hela tiden. Nej, men där är du inne på det där och det var just det jag ville ha innan. Jag vill ha djupledshoten från någon annan, för visst, här kommer inte ta sig iväg i djupled. Men det får inte bli så det blir det då att de ligger liksom krossan på mackan och de vågar göra det. Ska de göra det ska de ändå känna okej okay, blir det 50-50 här nu så kan den i alla fall komma in bakom ryggen på oss. För då blir det jobbigt för då kommer de från kanterna som jävla Jihun här. Men tänk lite Älvsborg hur de spelar. Vilka ska, Pontus, ska komma som Jihun? Nu blir jag fan arg på det här Pontus. Okej okay, Nolin. okej okay. en. Det är ja? en. Och det, det vet Djurgården om, det är, och sen är det. Och så sen får de rada upp dem på träningen så kan de tänka sig så här, vem tror att de kan springa i djupet? Vem, eller kan, vad tänka, vem du kan tänka sig att Du måste ha spelare som går iväg i, i så djupet för annars så blir det för enkelt. kan ja. du bara ligga och trycka liksom. Jag så tycker backar du och, och blir väldigt tajt. Jag tycker det här är det stora problemet och det jag har varit inne på förut, det saknas speed. Det saknas speed i truppen. Och Den som vi tyckte såg lite intressant ut och som ändå kanske hade lite spid i fötterna sen säger inte jag att han hade gjort det bättre än någon av dem som har spelat för det är en ung kille. Men en sån som Selven hade ju varit intressant att se och bara ge honom instruktioner. Nu går du i djupled, du tar dig in bakom mackan och ser vad som händer. Eller så får du säga till Eman då. Han ska ju, han, han, de värvar ju honom med spetsen att han skulle vara snabb. Och då tycker jag så här, är man vid vad, vi vet att du vill ha bollen på fötterna. Vi vet att du är liksom en spelare som gärna vill komma och skära in från vänster. Nu vill vi att du gör precis tvärtom. Du drar iväg i djupled så att Elias Hagen eller eventuellt då, om, det, om vi ska säga då, kunna skjuta upp Oskar lite mer och få in de här spelarna som ska ha bollen i de ytorna och få dem där. Och så har folk framför sig. För som det är nu så får en spelare en boll i en intressant yta. Och då är Mackan själv uppe i mitten. Och så kan Nolin gå iväg. Och sen är det ingenting mer. Bjärs, vad är man snabb? Uh, ja, Eman var snabb enligt GPSen. Men jag, jag, ska, jag ska ta en annan, an, annan <laughs> sak här nu. Nej, men vi kan garva åt det. Här, men han var snabb enligt, enligt den. Men vi tar Gustav Wikheim. Det i, i samma position i Djurgården. Det där är en spelare, han vill ha bollen på fötterna hela tiden. Men vad gjorde de idag? Vad, vad gjorde Djurgården idag? Rätt mycket långa bollar in i djupet, ner i kanalen. Vilka var det som sprang? Yttrarna sprang hela tiden. Han sprang hela, även om inte han är en sån typ av spelare så sprang han. För att de har sagt till honom det. Och det är det man måste åt lite grann. Liksom att, Ja men fan, som du sa Tobbe, Eman är... Eh, vi vet att det inte är din spets. du behöver du behöver inte ens säga till och Säg till att du ska gå med i, djupl i djupled. Så att han vet om det. Och förstår han men inte det där vi, får han alltså, inte vara med. Men var, det har vi alla varit i den situationen. Ja. det gör du det här. Eller så spelar du inte. Ja. Så Eman, vill du ha bollen på fötterna? Ja, du kommer få det de sista tio när du får komma in. Eller så springer du i djupet. Ja, och sen, och sen då säga att de har en, en snabb forward, nummer nio istället då, Blåvitt. Som går djupare. Ja men då kanske du behöver, behöver yttra som är med, vill ha bollen mer på fötterna. Liksom, och komma i mellanrummet och driva. Och då får de säga det till dem. Vi vill att du ska göra det här. Och kan du inte det så kan du inte vara med. Alltså... Men det är det här jag menar, men det är det här jag menar då, då. Då tycker jag så här att. Om vi nu då. Vi, vi säger då som du säger Björk. Att hans GPS-data visar att han är fan rätt snabb. Alltså vi har inte riktigt sett ja, det. Men skit i GPS-starten. Fast, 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 bara... fast vet du ja. vad? jag är ja, inte mycket för alla de där grejerna. Men om du då vet om att en spelare... Om du har en spelare som spelar på en position där du vill ha mer fart och så får du inte ut det av honom. Då är det så här, vad är det som är fel? Är det att han inte tar löpen? Tajmar han löpen fel? Eller, eller är han liksom... För, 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 då, för mig blir det så här, det är som du säger, Emma, Du ska gå i djupled. Du är bland våra snabbaste spelare, det har vi för fan fakta på. Ibland kan man ju se att spelare ser snabba ut, eller ser långsamma ut. Men de har en jävla speed när de väl får upp farten. Och det kan du ju mäta. Du är ju bara att peka på hans GPS då och säga, Eman, du är bland de snabbare vi har. Du måste börja utnyttja det på ett helt annat sätt. Ja, jag var ja. snabbast på den där... Bara GPSen. för att klargöra... Jag säger väl en del. För att det här, men nu tog vi Eman som exempel för att han spelar i, i de positionerna liksom. Nu var det inte så att han... Ja, men de hade lika väl säga det till Hussein liksom. Ja, jag ja. vet att du älskar att få bollen på fötterna, men du ska gå djupet där ja, och, och, och för mig blir det så här att... För mig blir det så här också att... Jag, jag tror inte att... För mig, visst, Sebastian Olsson kanske Han är liksom inte, Han är ju inte långsam på något sätt. Men ska du spela med Mackan i en nya roll och ha inåtfötter på kanterna, då ser jag ju, då ser jag ju Eman och Norlin, eller möjligtvis då kanske Hussein, Absolut. mer lämpade för det Och så skickar ner spelet. Sebastian Olsson på en högerbacksplats då. Exakt, exakt så. Och det är det jag menar. Att, och då, det är där jag vill ha liksom att... Även, även för Emans skull, liksom, fan, vi har klagat mycket på honom. Men jag tycker ju fan, om han nu är så snabb som, som alla säger att han ska vara, fan, säg till honom nu. GPSen Tobbe. Jo, men nu ska du bara springa liksom. Du ska bara springa. Du ska inte ha bollen på fötterna. Varje gång du ja. visst, får en rättvänd mittfältare så spring. Vi eh, skickade ett sms till honom och sa att han ska börja springa i djupet. Du fann eh, fan hel karriär på dig, det kan han med göra. Ja, ja, absolut. Nej, men det ska man inte underskatta. framförallt. så behöver du spelare som gör det, som sagt. För annars kan de andra vara kompakta. Och det finns inget värre än att spela mot ett kompakt lag. För då är det svårt att spela fotboll. Mm. Rött kort. Och tronsen klev upp på Väners lista över favoriter efter att ha sagt efter matchen, att han hade spänst som en tepåse. Och det har jag ju vridit och vänt i huvudet. Och det är ju jävligt. Och tänk så här, en blöt tepåse ser jag ju framför mig också. vet, du vad bara droppar den i den här avfallspåsen. Den liksom bara ner. Jävla bra uttryck av ja. honom faktiskt. Det är, det är bättre än uh, negativ spänst. <skratt> <skratt> ja, <han skratt> ja, det är fan bättre än negativ spänst. Det är, rör sig i samma uh, gränsland i alla fall. Det, det där var ju inte rött kort såklart, det hade ju inte förändrat matchen överhuvudtaget, men jag hoppas ju att de stryker den här. Eller så kanske det är bra att tronsen står över en match. Han har haft två tunga inhopp här nu. Nu såg det väl inte dåligt ut i spelet. Men det är klart att efter men, insatsen på vi och sen ett rött kort här. Gör de det ofta, stryker så? Jag har ingen aning. Nu jag, får jag. Jag. Jag, jag har extremt svårt att se att det här är en de så De brukar pass... ju slicka domarna. Ja, och jag tycker och Jonas Slicka Erik, så dem och jag, jag stryka dem Erik, med Erik, det för liksom, att det, det, det blir så typiskt att han... Kan inte han bara säga liksom att... Det där är... Han hoppar upp. Och armbågen, ja. Alltså, Efter matchen så borde... Så här, han gör ett misstag, domaren. Alltså, så här, så här kan jag tycka att de här borde agera. Och det kommer de inte att göra. Han borde säga, hej. jag såg den efteråt. Det där var ett rött kort. Jag ber om ursäkt, men... Men... Visst, de får stryka den, givetvis. Alltså, det är ju inte svårare än så. Nej, men men menar, nu, kommer kommer kort. Kort. nu kommer ju... Jag antar att det är Johannesson eller någon som kommer, du vet, försvara dem in i döden i vanlig ordning. Du vet, så här, vem väktar väktarna? Det finns ju ingen. Tyvärr. Utan vi kommer ju antagligen få se en avstängd. Mot Norrköping här i nästa match. Nej, och grejen är så här att, att jag tycker att när jag såg situationen live så var jag också så här bara... Oh, den armbågen sitter rätt bra i ansiktet där, va? Den, det kändes som han... Och lite grann så kändes det som att han liksom... Han... han lite grann veva till med armen precis det sista som hände. Men när man ser prisen så är det ju... Han hoppar ju rätt upp. Och anledningen till att armbågen är i ansiktet på han det är ju för att han är högre upp än vad Sabovic är. Sen kan jag tycka så här... Ja, och sen kan och så, så här. det ju liksom, alltså så här, Jo, men han kan få gult också. kort för att, att han är lite vårdslös. Han har ju ansvar. Man har ju ansvar för sin armbågar, givetvis. Och, men här är ju... Det är också åter att den kommer upp i slutet. Alltså, det blir ju någonstans för att han är mycket högre än ja, och det är inget, det är inget farligt på det är skillnad på, på, det sättet, på armbågar och armbågar ja, också. Givetvis, det, där är ju, det är ingen farlig situation. Upp. Nej, och sen fattar jag ju också att det blir ju... Det är svårt att stå emot och jag tycker väl till alla, alla Kims försvar då att han är, vi pratade lite om det innan Bjärs också, att det är så här, här gör han ju ett misstag men i, i grunden så är det ju ändå en av de bättre vi har så att jag hoppas och jag tror väl kanske inte att de, att de tar bort det men jag tycker att de borde göra det. Jag kan väl hoppas att han bara säger hej. Det blev lite fel. Det hade ju inte påverkat matchen överhuvudtaget. Nej, det taget, gör det ju inte. Men det sig. påverkar ju framåt. mer att det kanske alltså... påverkar nästa match då. Mm. För det kan ju varit, faktiskt varit så att vi kan behöva kasta in tronsen här snart. För jag var uppe och kollade på träningen häromdagen. Äh, matchen idag. Men man ser ju ändå att han har... Han har kvaliteter. Det ser man rätt så snabbt. Okej, okay. han är spelar på en högre nivå än de flesta andra i det här laget. Och äh, som sagt, på en liten plan då när jag kollar på träningen. Men jag tror väl någonstans att han ska kunna få ut det på en hel plan. Och då, då behöver vi, vi den spelaren framöver. Mm. Matchens lirare då? Ja, oh. vad oh, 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 fan. Oh. Jag börjar. Jag är ju barnsligt förtjust i kallen oh, stor, han... stor och man tänker att han bara är stark och bufflig och så. Men... Är trygg med bollen, vänder bort ett par gånger i sexaroll. Jag tycker, tycker han är jävligt fin där alltså. Man tror att han är bra på huvudet och det ska komma in i boxen. Det är han inte alls, utan han, han har lurat mig. Han är en liten sexa i en stor mans kropp, känns det som. Och nej, jag tycker om det jag ser. Jag tycker han gör det bra för det mesta, ska sägas. Eh, lite slarv här och där, han, Sebban också, men framförallt eh, bra grejer matchen igenom, tycker jag. Och, nej. Tycker han tar steg. Jag tycker det framförallt andra att halvlek att han växlar upp lite tillsammans med laget. ut Men jag tycker också att han kanske var bäst sen. Sen är det ju så här liksom. Nu gjorde ju Adam en, en tavla här. Men han är fan vass efter det. Alltså, det, är, det är några bra svettiga räddningar måste jag säga. Så... Men en sak med honom som jag tycker man märker. Absolut, jag håller med dig Bjärs. Svinbra i övrigt förutom den tavlan. Men, men det är ju matchavgörande och det får man ja. inte göra som målvakt och så Nej. vidare. Och så vidare. Men det känns... Djurgården litar mer på Vajo att spela hem bollen än vad Blåvitt gör på Adam. För de vill aldrig passa tillbaka bollen. För de vet att då händer det grejer. De är svinrädda för det. Det tycker jag man ser i alla de här matcherna. De vill inte. De skickar hellre ut bollen till inkast än tillbaka på honom. Och han litar ju inte ens på sig själv. För att... Såg ni det? Det sista som hände då? När han kastar ut bollen. <laughs> ja just det, vad <laughs> sjuka, jag har aldrig sett det. Alltså, han väljer alltså att kasta bollen istället för att skjuta Skillnad om Peter Schmeichel hade gjort det så kastar den till andra målet. Men ja, han, alltså, han alltså kastar ut den sista långbollen istället för att skjuta ut den. Nej, ja, ja, jag, jag det till i soffan också Jag tänkte vad fan gör han? kommer han kom ändå en bra bit måste jag säga. ja, för... ja han kom in på andra plan Alva, Men ändå, du vill ju komma lite längre än så. Det är väl det som är tanken med att Men jag du tror han, i kom, han kommer ungefär lika långt med fötterna skulle jag gissa. Eller, men, nej, det, men det kanske låter Lee Baxter hårt som... har lite att jobba med det med tillslag och så vidare. Då. Tobbe, vem... Innan vi wrap it up här. Nej, jag håller med dig Pontus. Eh, eller jag, jag kan hålla med dig med är egentligen att Adam, alltså, vi ska inte in på det. Jag, jag tycker ju att, jag, visst, han, det är en dålig utboxning. Det är inget snack om det, men det, är ju, det finns ju rätt mycket som skulle kunna hända förutom det som hände sen. Alltså, det, jag, det, det är den situationen som startar allting. Men skitsamma, jag tycker han gör en bra match efter det. Eh, Nej, jag håller med dig, jag får, jag får gå på din linje där Pontus. Jag tycker Kalén är den som, som sticker ut lite grann. Eh, och kan han fortsätta bli, om man säger, bättre och bättre där. Och, och, och få med sig kanske de andra två där på mitten. Beroende på om det är Sebo och, och Hagen. Eller om Hussein kommer in och Hagen får flytta ner. Eller om Gurra blir frisk. Liksom, så, så är det ju den lagdelen som måste... Alltså Det, det är ju den lagdelen vi har som, som skulle kunna... Alltså, vända på det just nu. För försvarsspelet är inte tillräckligt bra och anfallsspelet är ju under all kritik. Så. Det är ju lite lustigt när man tänker på det egentligen. Att Adam var värvad som mittback och spelade sexa. Och, Hagen och eh, varvad som på sexa mitt. eller åtta och spelade tio Och Sebastian Olsson skulle vara högerback och spela höger det, det, det är Det är något. Strategi. Ja. Schweiziska arméknivar i laget. Du grabbar, det var kul att köta med Det var dessutom tråkigt att se Blåvit förlora. Vi eh, återkommer ju som sagt snart igen så får man gärna, ja, oh, you know the drill. byna. Man får följa oss och prenumerera och vad fan allt det heter. Hur mycket man vill så ska vi återigen hoppa upp på den här trösta jävla hästen. Ta <här> hand om er karater. Ha det gött. Hej, hej. Ciao, ciao.